Hajdarević skickar in den här. Och då är det Freddy Winst som nickar i mål. Ja! 1-0 på Kopparvallen när Hajdarević hörna når Freddy Winst. Och det var det. Löser det elegant. Sen är det Besarović som förbi Bjurling kommer fri. Besarović sätter tvåan. Inte över den för Lukas Örn. Skickar in den igen. Och där är det Steidahl och då är det räddning till en hörnspark.